alla hjärtligt välkomna hit till Tomvilla i Nacka och även Leksand. Vad är det då som gör att två människor kommer samman? Ibland så finns kärleken runt hörnet. Och ibland så får man se till att hamna på samma arbetsplats. Något senare så tog Johan mot till sig och bjöd ut Camilla på middag. Är det en arbetsmiddag eller en dejt? Och så kom ju första kyssen. För så småningom så började två små flickor att ana att det fanns en ny kvinna i Johans liv. Johan hade börjat dricka te. Så förflöt en ganska jobbig tid. Men genom det här så höll sig faktiskt kärleken vid. Och förra våren när ni var på Mallis så sa Johan så här: vi har gått igenom mycket och jag älskar dig. Vill du gifta dig med mig? Och svaret på frågan, ja, det ser vi ju här idag. För idag ska vi ingå äktenskap. Så här säger i alla fall Johan om dig. Camilla är mjuk och älskvärd. Hon kan bli hård som sten när det behövs. Hon är vacker, söt och glad. Kan vara riktigt full i fan, men väldigt intelligent. Hon är allmänbildad och knäpp på samma gång. Lite pedantisk, attans envis och jäkligt driven. Det är mycket krafter i denna kvinna. Camilla trivs bäst vid Medelhavet och då helst i södra Italien och Sicilien. Hon vill helst flytta dit igår. Jag älskar att diskutera med min smarta, söta, vackra Camilla. Och jag är övertygad om att jag och min älskade Camilla kommer att flytta till vår minifarm på Sicilien så småningom. Och så här säger Camilla mot dig, Johan. Johan är varm, rolig, smart, snygg och har en klart tydlig moralisk kompass. Johans matlagning, den är i världsklass och han experimenterar gärna i köket. Och jag tycker om det mesta, förutom när han går för häftigt fram i chili flakes. Johan läser mycket och föredrar historiska romaner, gärna långa serier som handlar om män som slåss och har många obehagliga problem. Johans skratt är fantastiskt och man vill gärna locka fram det. Han har en speciell Monty Python-humor och älskar att tråka och bli tråkad när det sker hjärtligt. Han är helt enkelt helt knäpp. En av hans bästa egenskaper är att han är i sitt esse vid Medelhavet och att han badar jättebra. Så småningom så vill han flytta till Italien, eller helst så snart som möjligt. Tillsammans så kan vi rota oss i den sicilianska lavan. Och nu står ni här för att ni älskar varandra och har beslutat er för att vandra äktenskapet steg tillsammans, hand i hand. Och då frågar jag dig, Johan, känner du den här kvinnans kärlek till dig och kan du ge din kärlek till henne? Inser du hennes styrkor och kan lära från dem? Och ser du hennes svagheter och kan hjälpa henne övervinna dem? Tar du Camilla till din fru att älska i nöd? Ja. Och jag frågar dig, Camilla, känner du den här mannens kärlek till dig? Och kan du ge din kärlek till honom? Inser du hans styrkor och kan lära från dem? Och ser du hans svagheter och kan hjälpa honom övervinna dem? Tar du Johan till din man att älska i nöd och lust? Ja. Och då ska vi be Emelie och Vilma komma fram med dig. Camilla, jag älskar dig. Camilla, jag älskar dig. Och jag ger dig denna ring. Jag ger dig denna ring. För det är min vilja och önskan. För det är min vilja och önskan. Att ge dig. Att ge dig. Min djupaste kärlek.
Min djupaste kärlek. Min totala respekt. Min totala respekt. Och min ärligaste vänskap. Och min ärligaste vänskap. Ringen är ett tecken på vår kärlek. Ringen är ett tecken på vår kärlek. Och att jag vill leva livet med dig. Och att jag vill leva livet med dig. Jag älskar dig. Och jag ger dig denna ring. För det är min vilja och önskan. Att ge dig. Min totala, min djupaste kärlek. Min totala respekt. Min totala respekt. Och min ärligaste vänskap. Min ärligaste vänskap. Ringen är tecken på vår kärlek. Ringen är tecken på vår kärlek. Och att jag vill leva livet med dig. Och att jag vill leva livet med dig. Och härmed så är det mitt stora nöje att få förklara er för äkta makar, herr och fru Duse. Och jag önskar er så mycket lycka till och ett underbart liv tillsammans. En kyss är ett vackert knep som naturen skapar för att hejda talet när ord blivit överflödiga. Nu går vi ta lite bubbel. Ja.